Tá bisexted was som sitter av mainparten av spelnån ta i feiermeisterne Rija vi Markøyr her i bestemmer tekker i møte. Bisexted var kjem til flere chanser, men i avgjørende løtten der ikke noen neiver. Fist kjemmer hans Paule Samuelsen av standa velfire, men skottet fyr fram vi. Søgjene røyner Hennos Tordaisson seg, men Jakob Høygård er bestemmer malen Bjarkar. Løyta 17 er vi bøltene spalder inn 4 ur Vinstra, men ønske spurtes på sur ur. Til ikke fyrir enn 17 holder jeg at truste til årstadsfellene om Gjøver Ruslid. Samståndes som er grovt regnet alle skåler inn i Vøtlen, etna stedje på 6 stedet å få hål av. Etter innlegg ur høkra kommer Andreas Eriksen at standa vel 4, og så det 8-0 til der kvite ur høvestanen. Einnigvis Fersland i Markøyr heldig fram. Her sender Oddmar Fjerri bøltin av stansjena. Og søgjene rønner Rødlander Jakobsen ser vi beinreis frysbarsja som Jakob Høygård bjargar ut til hotna. Ta 7 minutter etter å spela ved distan avgjørder. Jakob og Jakob rønner sammen. Og så brottspars til B6-32. Lisjebjørn tar B6-32 og sender malmann til Vinstra og balten til Høygra. 2-0 til Destner ved Markøyr. Det er Lyde som jeg bestemmer her å bjøve på, og heter den nærmeste sundalagsmennene kommer, da Andras Olsen regner seg ved skåte, som Tore Thomsen korsen i unga troblegger her å bjørke. Sundalagsmenn blir verande under nyflytningarstigene med en gaua gongden kjøpe 60 og heldig fram. Vi tappar distan, altså, tar hamar av bøltene vidt. Vi tappar et konsept her, vi lytjar atre og boi etter om hon, og lytjar kompaktar atre og røyna kontra. Og, ta oss sier, vi tar to ikke nek det, men konsept som rikker vel, men tar skor av tveima og tar sin gjeld. Ja, jeg synes det ble nok snakk til at tar verdt og vi tar til bøltene og lopper av, og til å være det meste av disse noen. Vi skal bruke sin tid til å få det første målet, men til det som kommer, så alt, så vil jeg si nok vokse sikkert høy med. Hva er det kanskje, til klapper jeg kanskje kjørlig av for en 5-2-0 mål? Nei, til det er 8-0, så kan alt det hende ved en kontra eller en debøtt, så det er viktig å få det neste målet, og til det kommer, så vil jeg gi det. Grannar av stiatalvene hittas vid Djubomuri og Klagsvøyk, TP vid 15 stion og KI vid 14. En ser mer sprøyting av KI-linjen av venjaren hever gjørst av å sette rundt av KI-malmannen Meinhard Johansen av Bonchen. Og i stegen fer nødjanar av gamle frøye Sigurdsson Møveløygan av verja blåa og kvita male. Jeg vet ikke, jeg har kjapt av morgen annerledes til å spalte i første delt. Jeg kan skal sette en morgen opp nå og velge å tro på at det nåt ska göra. Heimali lägger hastigt ut och tröster Justin på ena vägen. Kyle ser ut att ha sett sig för att vinna händande stund, men då går grön gå löta Arnda Etnas cha Heimali någon. Justin har varit snö och kramar över like är. Här tar Ado Sachna och Eknar Hunter och rinner sig vid längsskotte, men bort på Malle. Maja tepe tröst. Her kommer et lengt innkast fra Arsture D. Poulsen, men bølteren kommer ut til å bli. Ut til Teit, som smekker bølten inn i brottstøyen, men her det Heimalie som nær ved å gjøre kjølmål. Så det 22 minutter spalter. Frøye Sigurdsson skjuter et lengt målspark som kommer fram til Heien Klagstøyen. Han snøyter Stojkovic i Malnån, skjuter, og så 8-0 til KI. Sænastu løtna og fyrra holdøyger løyger jant av, og bæger lini hava gauar møveløyger.
Ein Michelin cha unga malmannon kunde lattliga enda vi en tjejliga stöver fyrir KOI med fruje kjemme fyrir bøtten og färsparskan borster. KOI brenner av til det søgnaste, men det hender ikke møyra ui fyrir holdøyje. Talan om en underhaltande dyst, og nekver malmövlagar øysni ui 17. Holdøyje. Hade kampen vi helt extremt någon chansen alltid som blev missbrukt att samla utan en och gräva ankra själv vars skott i villager och ja en chans för Bailey nu kom till att det just. Største brennaren Erto tar 2,5 minutter i spalter. TPR-en Teitor Justinusen tar bøsten ved håndene. Og så ser han rett. Paul Kletskar vil kjøtter av kjøta, men det ikke hans her av i det. Stojkovic bjerker skåten noen, og Heine Mikael får rotta bøsten av vøtlen noen. Hauast hekta erføringar davrin tja Potle, som fytler 25, hekta ikkje davrin tja honom. Han brenner en av rø av gau og møveløykon. Ta løykar herst av søgnast om minutternar, her KOI legger nekk fyri at økje om løslerna, men da koma ikkje fløyre mal. Jag ville helst haft trusti eller kusser aktig där så tar jag fram om och gå, men det kom där så nu är det lite här bättre för strunn ur europeisk plats. En dyster vid Nekvon Malmö vill ha gått till Berge Liene, en där vi är KOI vinner 8-0. Var det rätt vinnare idag? Jag vet inte. Nej, det är för sig, nej. Det här är större chanser, men och grejer utvärdlig och kämpa öliga gott av det och spel och blir fram till den stora massor till tillfälligheter, men nog klarar sig bara skor på att tyvärr tar skor av Mali och ja, tar vinna. Var det rätta livet som vann dessen idag? Ja, det var det. Hauast av du tve liv som i kvörsen hon enda av stiatalvene, så sås detta inte efter ta AP-token under HP inne i vika av Arjun. HB är av allvarliga färg att blanda sig i 8 och i F-odolterna, medan Arjamen framvis har sin första sigur till Gauar. Till HB som kommer bättre från början och tar 5 minuter i respalter är när vi att Räckvi Holm lägger ta en race förstå av 8. Låt oss att ni är det AB som ligger framvid. Fist för skåter från Karin Nilsen pointa HB Malvärjan. Och så är nu Röjne Magnus Eilsson ser vi skallare som får bort och på. Det är Korsny HP och är när vi har lättat sig åtta tar fyra hållöker i hållrunden. Här Röjner Alex Joseta Santos ser vi skåte som fyra sönderna och låter sig att ni kommer fram och Benjamin sen när sandar väl fyra. Men här är en Stenberg och i Apelman och bjärgar väl. Och så gärna är Santos att hålla på spel, men frysparksgrönten ändrar att första någon. 5:04 stetsen är andra av flöten som jag har på vuxen av Vötle. Domaren brukslar för frysparksgrönten och sötna gula korset till andra av flöten och här vid rätt kors till HB framhärjan. Hauast HP hever en mann minne, så sats dette ikke atra spelen om, og begge linene kommer til møveløyker. Fist røyner fra Benjaminsen ser vi skåte, som fyrt diks fram vid malen til Arjamanon. Løt oss høytene for AP og snæra låp. Teitur Jesson er kommet ut ur malen om, och släpper Christian Morrison att röjna sig, men heller inte här spurt att snacka bort och runt till AP.
Her en tøyme færen av distanen. René Sjake Johansen vil spalte leser. Kommen inn i brottstøyen færen et skump fra Roa Danielsen. Bøynøyes rett kors til Roa og brottspars til HB. Levi Hansen er trykker, og så 8-0 til Gjestenær. HB Øsne nær vi å komme opp av 2-0. Varsal Vardum legger bøtten for føttene av Simon og Samuelsen, men bøtta Heien Slindberg i Abemalnum. Arjamen røyna er trusht av søgnast og løtene, med verilig av vandet mye verda omgantøy, og HB vinner distan oppe båret 8-0. Vi gjør noen feil der, altså. Målet som tar få det er straffe til dere når det ned blir fri på en, ja, det er alltid en link alvering. Vi er i Fettland, så, og så blir det straffe og sånne. Og det blir nok snakk sånn her, altså personlige feil der, og ja, som gjør at som kostar målet. Vi er i Øyla Vannøkter, vi er forberedt ut derfor å få trus til og at det er så etnøys til, til det glede for. Men vi gjør det fortsatt noe synder trubler for dere selv, vi vet at det var en mer minne, men ja, jag försöker komma till att jag så länge men det gör det sin trubblare men i halvdel lugg av allt så så är vi där bättre lite och hade förtjänat av honom. Senast i Selina möttes de flötegjärde värd till en malrig en stäbadist. Hållas malen i icke irrulliga näck är det vitsingor som lägger härast ut. Ett inlägg ur vinstersyra i första minuten ger Svandamidje Toj Markovic för fingrarna av balten och han fettlar för fötterna Andreas Lav Olsen. Sian Gunnar Vattamar, så Barer Hansen och Sala Vattamar, men UF-värjan ständer väl för det. UF bidrar östning för oss här Toj Clayton Suarez i satta minuten för en balt ur högresyra, men balten för bant och pung. Taverit har en ovantar målskorare som för första malet. Första minuten färner och Vujtjengur för frysbarsk. Bulten kommer väl in i brottstein och stöcker för fötterna av Atle Gregersen som får lagt bulten i UF-malet. Hettir är det för i år att Atle skorar i flötetgärde och är sin annan malet i landskapingarna så är han av somrigt vets nu 12. 0-1 till Vujtjeng tar linje för att hållags. Hävast UF regner till att elementer är det Vujtjengur som ändrar romarna. Första minuten färner av Sötna Hållage och Andreas skyddar bulten i fyra. Här är en pura fröjur, Finnur Justinesen, och Makalest kan köta bulten i någon prätsat. 0-2. UF kommer inte till läkaren sälja en mål möjliga. Här vill jag ta vara vi av Vujtjengur har gjort en atledging, men flöjtan till Alex Tulais i kvirr. Heldur enn at velju stövne ser nujjanar gamli Elias Rasmussen en vandamigla malmöluga og smekkar balten til en sjöldan Andreas Lav Olsen som legger tvær UF-verjuleggare at rumse og prikar balten i malen. 0-3 til Vujtjeng. Nu lujjus grannoppgjeren mør enn i malvarslo til Torleosablo og hinni minna varma til røye. Hauast det ser svarst ut tjaimalinun, så få at tar rei opp pintum stövna. Et hotnarspark fra Leivi Johansen kjem i velen 4, så Clayton Suarez lättliga förskalla bulten in i målet. Så där stöden. Två i rätt bulten. Målskare är hetsfri där. Clayton Suarez! 8-3 till Vujtjeng och är hetta ösning ändaliga stöden.